Tjena och välkomna ska vara till en helt ny video här på min kanal. Jajamän! Med Ryan. Hej hej på dig. Tja, tja. Okej, jag blev innocent. Me too. Det ska jag väl med, jag är innocent. Okej, kom till den här knives or guns, no knives or guns, så ska jag säga om du verkligen är innocent. Okej, han var innocent. Okej, han där, har mördat. Hörde någon mörda? Hörde du? Yeah. Jag vågar inte vara vid någon här. Det känns som alla är typ sass. Alla är typ sass. Kom då, Dero. Kom igenom den här porten. Va? Dero, vart är du? Kom hit. Bakom dig. Aha. Här. Jag visste det! Det var så sass! Det var så sass! Alltså! Du bara, var är du? Jag bara, här! Och du bara sprang efter mig. Jag bara, okej, nu kommer jag då. Usch, ond är du. Ondskefulla du. Jajamän. Jag tänker anmäla dig till polisen. Hej, hej! Nej. Jag dödade någon igen. Seriemördare. Kom då! Död! Kom hit! Vart är ni? Ni kan inte gömma er för evigt. Här, jo, det kan de. Här. Jag vet att de kan gömma sig för evigt om de vill. Så! Vart är de då? Där! Död. Här ligger du död. Yes! Jag vann! Woo! Tumma upp för den där vinsten alltså. Nu är vi tillbaka och jag är innocent. 20 likes. Exakt. Hjälp Dero till 400 prenumeranter, 20 likes på video. Då blir en live med dig om du vill. Ja, exakt. Och 10 kommentarer. Vem vill inte ha en live med dig liksom? Exakt, vem vill inte ha en live med Ryan? Jag tycker du är sass nu. Jag vet inte om du är mördan. Hon dödade mig. Jag är död. Jag var sheriff. Vart var du någonstans? I mitten. Det här lilla mitten skiktet. Okej. Okay. Som har typ 4 gånger åt 4 olika håll. Där är hon. Okay, jag hon ser. I svarthåriga tjejen. Spring. Oh no. Skjuta! Skjut mördaren. Om jag lockar fram henne så kanske hon kommer. Oj, men bort. Vänta, va? Vann vi? Dog hon? Va? Ja, vann? Hon dog! Hon själv dog. Nästa match kör vi nu. Okay, innocent, okay. Innocent. Okej, okay, jag är innocent, det vet alla. Jag är innocent eller mördaren, det får ni lista ut själva. Nej, jag är inte sheriff. Okej. Okay. Nu ska vi se. Vem som dör först? Nej, vänta, vem är det som... Hon är sheriff. Den andra svarthåriga tror jag är mördaren. Tror du? Den som är. Jag tänker späcka dem härifrån. Jobba ner. Jag är rädd. Jag trodde sheriffen skulle skjuta mig först. Ta min glass och äter här. Vem äter liksom inte glass på sommaren liksom? Exakt. Jag
vet i alla fall att det inte är du, för jag hörde ljuden när någon mördade medan du bara var med mig. Ja. Jag vet att det inte är du heller. Okej, här är någon stol som vi inte får sitta på. Du not sit. Jag, då ska jag sitta på den. Så, och sen sitt. Så nu sitter jag. Mellan stolpen. Eller vad det där är. Det ser inte jättebekvämt ut. Nej, du sitter på kanten. Gud, jag kommer ju ramla av snart. Okej, nej. Nej, nu går jag därifrån, det var bra. Nu kan vi utforska stället. Varför har de tanks här inne? Kanske det. Vi kan försöka utforska nya gömställen som vi inte vet att tidigare. Ja. Nej, här uppe kan man vara. Jag vet vem som mördar. Han är mördaren! Han är mördaren! Åh gud. Nej, vad? Nej! Sådan. Nej! Vi kommer tillbaka till nästa runda. Okej! Okay, jag blev innocent igen. Alltså, jag vill ju bli sheriff någon gång. Ni får inte ens veta vad jag är. Jag vill ju bli sheriff. Om inte jag får... Okej. Okay. Okej, du är mördaren. Jag är helt säker på det. Men, nej, jag är innocent. Jag lovar. Jag har inga kaniner om. Nej. Nej, men det är faktiskt inte jag. Det ska jag vara. Oh shit. Nej, han är AFK. Oh, jag ramlar ner här. Vad är det här för ställe? Nej, men du behöver inte vara rädd för att bli... Jag hörde ljudet, det är i källaren. Va? Personen är i källaren. Jag måste kolla var hon är. Hon har mördat en person i källaren. Hon har mördat den som följde med mig till källaren. Kom tillbaka! Alltså jag hatar dig. Ja. Ärligt, jag hatar dig. Var ju chansen att jag blev mördaren 2 gånger? Du sa nej! Så nu vet inte jag vad sheriffen är. Sheriffis, vart är du? Sheriffis? Ja, precis. Vänta. Boom. Det där var sheriffen. Sheriffis. Hörrni, ni som ser det här, glöm inte bort att hjälpa mig till 10 subs. Länk precis. I beskrivningen till min kanal. Alltid länk i beskrivningen. Hashtag länk. Hashtag länk till Rainys kanal. Yes. In the description. Men jag vet inte dock om jag kommer vinna nu. Det är oklart. Vart är han? Eller hen? Det är 2 stycken kvar som gömmer sig rätt bra. Men gud. En syns nog lite på grund av alla sina saker hon har på ryggen. Vart är de då? Jag vet i alla fall inte vart en av dem är. Hon är långt upp någonstans. Men va? Oh, nej, hon är i källaren. Uppe på taken på källaren. Så gå ner i källaren. Här borta vid lådorna. Okej, ni kan tycka att det är lite fusk, men alltså, vi måste få det här avklarat. Ja. Men vart är den andra då? Oh, nej, jag kommer inte in. Nej, det kommer inte. Så att jag inte ens en idé att säga något. Och nu hoppar hon fram för att känna sig som en hjälte. Nej! Nej! Jag kunde precis ha fått henne! Alltså, du kan inte säga något annat. Hon var bra. Ja. Men hörni, om ni gillar den här videon så får ni tumma upp den till 20 likes. Sa vi. Och prenumerera på Rainy också. Han har ju börjat. Och det har inte kommit upp någon video än, tror jag. Inte när den här släpps. Vi vet inte än, men prenumerera på han och prenumerera på mig. Glöm inte till 400 subs. Så hörs vi nästa gång. Ha det bra. Hej då.